Veckans fredagsöl hos Hantverksbira, en islänning. Mm. Einstöck Arctic Pale Ale heter den, va? Jajamän. Yes. Plockas in till, gick hunden igång, plockas in till Sverige av Anka. Han blir alldeles till sig av den här ölen tydligen. Han blir alldeles till sig. Ja. Ja, fina grejer. Ja. Vi har provat den en gång innan. Jag tror att det var i fjällvärlden. Vi hittade den på hyllan faktiskt. Ja, du säger det. Ja. Mm. Om vi till och med fick med den när vi var uppe på stadion där i Idrefjäll. Ja, jag tror det. Ja. Jag tror det. Så den finns ju med på en podd helt enkelt. En väldigt, väldigt, väldigt tydlig podd. Du har det var också lite... störningsmoment i bakgrunden på den, kommer ihåg. Det var en fyrhjulig som körde runt. Till saken. Yes. Vi har en liten viking som symbol eller logga för bryggeriet. Och de vill på något sätt symbolisera den moderna vikingen. Ja, det, vad det nu är. Vad det nu är. Precis, det är väl en ölnörd. Ja, kanske? Antagligen. Ja. Tatuerad och skäggig. Ja. Du är lite skäggig, men ingen av oss stämmer in på det förstnämnda i alla fall. Till den här rackan ska vi matcha med ett glas som ser ut så här. Det kallas för Open Up från Chef Sommelier. 38 centiliter egentligen ett vattenglas, men jag tycker det passar bra. Johan, det där är ditt. Håller jag den? Och så håller du mitt. Ser det ser ut så här. Ja, det är fräckt faktiskt. Ja. Och så håller du mitt i din högra hand kanske. Ja, det är med. Jajamän. Så ska vi ta och hälla upp den. Det är ju så att den här ölen från Einstöck, den har funnits på Systembolaget sedan 2015, och det är ju i mars faktiskt, så den firar ju 9 år. Typ för några dagar sedan bara. Och det är trevligt, det är inte så många öl som har hängt kvar i 9 år av hantverksöl. Den här, deras vittbir, också hängt kvar sedan 2015 faktiskt. Så det är riktigt kul att de dröjer sig kvar. Och, men kikar man nu på Instagram på Einstöcks sida så har de egentligen bara burkare produkter. Så jag vet inte varför de har flaskor kvar i Sverige, men så är det. Så är det. Det är inte allt man har koll på. Nej. Men vad såg du? Hade skrivit lite grann om dem här. De verkar som de exporterade mest till USA, va? Till USA, ja. De finns i 20-talet i delstater i USA. Och med den största exportören på Island när det gäller alkohol. Ja, alkoholhaltiga drycker. Alla kategorier faktiskt. Mm. Kolla, det här ser ju riktigt trevligt ut. Ja. Jag har provat en isländsk akvavit. Ja. Svarta döden eller svarta faran, vad heter den? Ja, det var något sådär helt obskurt. Ja, ja. Ja, ja, du lever fortfarande en, så farlig var som en vanlig akvavit helt enkelt liksom. Bryggeriet grundades 2010, så den har hängt med ett tag sedan också. Och ska man översätta Einstöck då lite slarvigt så är det one of a kind. Det är lite fräckt. Mm. Den har väldigt karamelliga, härliga toner för att vara en pale ale, tycker jag. Karamelligt, lite knäckigt. Lite fruktaromer, tycker jag. Rund doft. Ja, men faktiskt. Mm. Har man varit på Island, vilket jag inte har, så landar man i Reykjavik så tar man en bussen eller bilen. Vad man tar. Egentligen korsar bara Island rätt över till norra delen. Och där ligger det här Einstöck. Jag försöker inte ens på att uttala ortsnamnet. Men nu kanske kommer man dit. Jag tänkte att säga det. Man får nog kolla lite grann om man kan köra numera. För att det verkar vara lite stökigt på vissa delar i alla fall. Kanske inte exakt här. Nej. Men jag håller med om att de här glasen är rätt fräcka faktiskt. Mm. Men den hade en väldigt trevlig doff från en pale ale, definitivt. Okay. Och det vet jag vi tyckte första gången med. Ja. Jag tycker om de här lite knäckigare pale ale. Ska vi dyka in? Tycker jag. Skål. Skål. Sölar du det? Kan du inte hålla tätt? Den har en rätt markerad beska faktiskt, så att säga. Som tar lite udden och blir knäckig, sötma från knäckigheten. Definitivt, du får inte riktigt samma känsla när du dricker den som du doftar den. Det är positivt tycker jag, alltså att den har ju mycket högre drinkabilitet än den bara hade varit den här fruktiga, lite sötare karamelliga aromerna. Så att här har du ju en definitivt mer markerad bäska med lite mer tryck, lite urtighet. Mm. Lite spiciness nästan i kryddig nästan, ja. Kryddig, ja. Mm. Inte alls fruktig i den här toften i smakprofilen. Men har vi den enda amerikanska humlen är Cascade i den här, som har några andra klassiska också. Men den sätter väl sitt avtryck för det här också, gissar jag. Medan de andra får liksom de andra tonerna på något sätt. Ja, väskan kommer säkert från de andra. Ja, säkert. Nej, men välbalanserad, trevlig öl. Mycket bra. Mm. Vi ska visa upp flaskan igen. Så ser den ut. Kanske inte en typisk påsköl, men vi firar i alla fall långfredag med den här ölen. Skål och ha en fortsatt fin långfredag.